Välkommen till de aktuella nätnyheterna från 5 juli-stiftelsen. Idag ska vi helt och hållet ägna oss åt den så kallade länkskatten som har orsakat så mycket oreda i Australien och som också är ett mycket påtagligt och aktuellt europeiskt problem. Vad är länkskatten? Varifrån kommer idén? Vad är tanken? Och vad är problemen och vad händer nu? Vi ska försöka reda ut begreppen. I grunden handlar allt om att digitaliseringen förändrar marknaden och gör vissa gamla affärsmodeller ohållbara. Så har det varit för till exempel musik- och filmindustrin. Och så är det för den bransch som verkligen inte vill anpassa sig till den nya marknaden, nämligen etablerad massmedia. Det som ibland kallas gammelmedia. Det byggde sin lönsamhet på tre ben. Det var prenumerationer, lösnummerförsäljning och speciellt annonser. Sedan kom internet. Många slutade köpa tidningen på papper. Många upptäckte att de kunde få sina nyheter gratis på annat håll. Och framförallt, annonspengarna flyttade från tidningarna till nätet. Tidningarna har varit dåliga på att anpassa sig till den nya marknaden. En del tidningar försvinner, andra kämpar med lönsamheten och många har blivit bidragsberoende. Därför vill gammelmedia nu ha pengar från de internetplattformar som tagit över en stor del av annonseringen. Detta motiverar gammelmedia med att sociala medier använder dess material och att de sociala medier därmed tjänar pengar på det. Men det här är inte alls självklart. Vad det handlar om är länkar. Länkar, det handlar om sådant som användare tipsar andra användare om. Om sådant som mediehusen själva lägger ut i sociala medier. Och om sånt som dyker upp i sökresultaten. Syftet med länkar, det är att driva internettrafik till sådant som är intressant. Och i detta fall handlar det alltså om att driva läsare och prenumeranter eller presumtiva prenumeranter till tidningarna. Och där besökarna i sin tur på tidningarna och kommer till tidningarnas sidor dit de sociala medier har lett dem. Där besökarna då blir lönsamma genom att exponeras för den reklam som finns på tidningarnas hemsidor. Det känns som en win-win-situation. Inlänkar är i all övrig känd verksamhet något som man vill ha. Och inlänkar, det är bra även för mediehusen. Så att man skulle betala för att länka, det är en helt märklig tanke. År 2020 så genererade Facebook 5,1 miljarder besök på mediesajter i Australien. Vilket beräknas ha givit dessa mediehus indirekta inkomster på drygt 2,5 miljarder svenska kronor. Där finns det liksom svart på vitt. Sociala medier tillför mediehusen gammelmedia värde. Redan som det är idag. Men gammelmedia, de vill ändå ha betalt för inlänkar. Och det här är faktiskt helt obegripligt och ologiskt. Varför ska en ny bransch betala för att en gammal bransch vägrar anpassa sig till en föränderlig marknad? Emanuel Karlsten, han skrev i Göteborgsposten: Kodak fick aldrig bidrag från Instagram. Skrivmaskinsmärket Facit räddades aldrig av Dell. Och det är ju rätt träffande. Kodak var i bildbranschen. Det var så man liksom hade minnen och delade bilder på papper förr i världen. De gick under på grund av utvecklingen och Instagram är inte skyldiga att betala Kodak en spänn för detta. Ja, men ändå så vill gammelmedia ha pengar från de nya nätföretagen. Och inför hotet om länkskatt i Australien så erbjöd sig Facebook att helt enkelt sluta vara mellanhand för att förmedla nyheter. Det vill säga att inte publicera några nyhetslänkar överhuvudtaget. Men det möttes av följande krav. Facebook måste fortsätta länka till media och dess nyheter. Och de måste betala för att göra det.
Det här är ju fullständigt orimligt. I en rättsstat kan man inte tvinga en person att utföra, eller en juridisk person att utföra en handling visavi tredje part som den första personen inte vill genomföra utan tvingar dem att göra det. Och sen när man har tvingat dem att göra det så kräver man dem på betalning för att de har gjort det. Jag menar, det här är ju helt tokigt. Och det här med att använda tvång överhuvudtaget, jag menar i en fri ekonomi, där råder frivillighet och där råder spontan ordning. Inte sånt här. Och det finns fler invändningar. Mannen som uppfann The World Wide Web, Tim Berners-Lee, han menar att länkar är internets nervsystem och att en länkskatt kommer att göra hela nätet ohanterbart och obrukbart. Länkskatten kommer att kräva stora licensavgifter och massor av juridisk krångel. Avgifter och krångel som bara Big Data kommer att ha råd med. Och på så sätt så utestängs andra startups, mindre aktörer och utmanare. På så sätt försvagas konkurrensen samtidigt som de sociala mediejättarnas ställning stärks. Länkskatt är även ett centralt inslag i EUs nya upphovsrättsdirektiv. Senast nu i sommar så ska den vara inskriven i respektive medlemsstats nationella lagstiftning. Och hur detta är tänkt att gå till i svensk lag och i praktiken, det är än så länge högst oklart. Så var säker på att fortsättning följer. Och du följer utvecklingen på 5juli.se. Tack för uppmärksamheten.